Nej, men jag tycker det här är en katastrof för yttrandefriheten i Sverige. Jag har ju kunnat bevisa att allting jag har skrivit är sant av Thomas Åberg. Jag har bevisat att han har plågat ihjäl djur. Jag har bevisat att han har blåst människor på pengar. Samtidigt då som han har tagit emot statliga bidrag för att bedriva den här verksamheten där han granskar andra. Han är en makthavare som ska kunna granskas. Och jag ångrar ingenting. Jag står här med rak rygg idag och menar att det här var försvarligt att göra. Att upplysa allmänheten om vad han har begått för brott, Thomas Åberg. Domen som du fick här, som vi fick höra alldeles nyss för ett par minuter sedan, var att du döms för grovt förtal och ganska höga böter. Kan du berätta lite mer om det? Nej, det kommer väl bli ungefär 400 000 kronor nu med böter och skadestånd och rättegångskostnader. Och det får vara värt varenda öre. Vad tänker du att du som i form av journalist hamnar i en sån här svår sits helt enkelt? Alltså, det här är ju ett hot mot den oberoende journalistiken i Sverige. Det visar att vi inte har något skydd och ingen yttrandefrihet för de människorna som bedriver oberoende journalistik så som jag gör. Din första tanke och reaktion, precis som jag klivit ut från rummet här. Vad har dina advokater sagt? Vad tänker ni göra härnäst? Alltså, jag har inte hunnit prata med dem än och jag har inte hunnit läsa domen, så jag måste gå och prata med dem nu. Men jag står här med rak rygg och ångrar ingenting. Om du gillar reportage så får du gärna donera en slant. Prova gärna den nya tacksymbolen med valfritt belopp. Banköverföring eller PayPal för engångsbelopp. Du kan även bli månadsgivare via Patreon. All info och länkar hittar du i beskrivningen nedan. Tack på förhand.